det passar. Själva kylan är inget problem. Nej, det är mer om hur de måste vana hansar, va? Hästarna. Det är ja, luften hinner värmas upp på väg ner till lungorna. Vet du vad Micke brukar säga när banan är konstig eller svår? Att det är vagnens fel. Vad brukar jag säga? Han brukar säga att någonting ska de väl göra travtränarna också vad gäller balans och brottning. Ja, just det. Det har du det. Jag sa inte bra. Nej, jag vet att det skulle aldrig komma från dig. Robin! Ja, nu kör vi. Vi har 6-7 delhet här. Sportbilen släpper iväg fältet. Vild klubbning den första biten. 4 Purple Dream upp med Rasmus i banan också. 5 Maryland. Som Oskar Andersson ju vill till ledningen med. Och han är på väg dit också med den nummer 5 Maryland. Hängades i spåren. 8 All Time Lamarcken som också hängades så tar jumbo positionen. Det är 12 Star Fighter som var det dagens stora snackhäst. 5 Maryland leder utställt där bakom loppets favorit nummer 3 Indiana Sun. Ah, han försökte inte ens Wejersten. Han fick tydliga signaler uppenbarligen utav Oskar Andersson i ledningen. Med nummer 5 Maryland som börjar 500 meter efter en 13,2. Då sitter helt plötsligt favoriten då fast i rygg på ledaren. Nummer 3 Indiana Sun tillsammans med Daniel Wejersten. Och samtidigt kommer Per Linder upp från fjärde utvändigt med 11 Dragon Powerfly. Tar sig fram i tredje spår här. Kommer han strax upp utvändigt av nummer 5 Maryland. 11 Dragon Powerfly. Här var det ett offensivt upplägg från Per Linderots sida med andra hans favoriter. Han har väl noterat då att favoriten sitter instängd. Och nu är det ju Linderot som bevakar den hästen. Fullt ut i det här läget, han finns utvändigt om den. 5 Maryland, den också leder upp till 1000 meters passeringen. Hur fort har det här gått då? 16,8, det har gått lugnt i 500 meter. Andra utfärdes för 4 Purple Dreamer bakom nummer 10 Västerbo Kroboaf. Gärde häst i andra spår för 7 Alvena Valva. Per Linderots andra häst i loppet. Där bakom 9 Tempura längre ner i andra spår kommer nu också 14 Dante Band. Och så stöter de ut halva fältet nu som helt plötsligt går ut i tredje spår. Och 12 Star of Fighter, den snackhästen, den avslutar sist i andra spår i nuläget. För att hela raddan där ute är ut i tredje spår. Det är 10 Västerbo Grosbois som leder tåget i tredje spår. Nästa går det bra för att börja på långsidan här. Titta på Fredrik Petersen. Ser ut som att han satsar allt på ett kort här. Är på väg att svepa förbi nummer 5 Maryland och 11 Dragon Power. Alltså får han ändå svar där ute. De får upp ångan där framme, 5 Maryland som ser väldigt seg ut där framme i ledningen. Med 11 Dragon Powerfly, andras favoriten på utsidan, 10 Västerbo Groa. Fortsatt gott gående, ser tredje spår för Fredrik Petersen. Nu begär han lite extra, det är öppna spel här från 10 Västerbo Groa. Som är på väg att ta över, 11 Dragon Powerfly håller dock fortsatt väldigt bra. 7 Alvena Valva kommer upp som trea. Upploppsdags då. Alltså tar nummer 10 Västerbo Grosbois över här. 11 Dragon Powerfly kontrar ändå invändigt. Kontrar ut nummer 10 Västerbo Grosbois. Längre ut kommer 7 Alvena Valva och så stört dyker de flera hästar. 9 Tempura, 13 Jeppas Picasso. Det är 7 Alvena Valva. Det där är inte möjligt. Jag trodde aldrig att Alvena Valva skulle vilja gå förbi stallkompisen där. Hon har inte slagit så att... Alltså det blir nog missuppfattning här. Det är inte bara för att det var stallkompisar utan... Nej, hon har inte kämpat tycker jag den sista biten. Men hon var ute på V75 senast och fick någon slags hårdhet av det kunde vi se här. Robin hade rätt. Korrekt i sin analys av hur hon ser ut idag. Och så har det varit flera gånger vad gäller hetstrubbelag. Vill jag bara poängtera.